ska vi ha då? Och helikopter. Helikopter ska vi ha då? Trött då? Nej. Ja. Nu tar jag. Ja, det ska bli gött att flöja iväg varje. Klockan, det är 10 i morgon idag, men det var inte så svårt att vakna. Så idag ska vi åka helikopter, va? Så. Lite skidor också, kanske? Och kanske lite skidor. Vi får se. Nätt, va? Ja, nu är det dags att byta om. Kör vi. Färdig med frukosten? Va? Färdig med frukosten? Jag vet inte riktigt. Vi får se. Jag är lite klargård här i alla fall. Mm. Så vi får se vad som händer med dem också. Ja, let's go. Go. Nu är vi i bussen på väg till helikoptern. Fan vad konstigt. Nu är vi på väg till helikoptern. Helikopetern. Helikopetern. Ska vi snart flyga? Nej, ja. Hur känner du? Jag är nervös, men det ska bli kul. Ja. Då? Jag är också lite nervös. Vi ska ha något safety-tak när vi kommer fram. Ja. Lite nervöst. Det blir se vad, om det är en grundläggande lavinkurs eller om vad det ska bli spännande att se vad det är. Nej. En kort introduktion. Ja. Ja. Nu har jag haft introduktion. Yes, lång. Lång introduktion. Vi har en japanare som guide idag. Han verkar duktig. Kanske. Ja, han är duktig, han kan sina grejer. Mm. Det är säkert jättebra. Nu är klockan 10:10. Vi har fortfarande inte gått igenom all säkerhet än. Vi börjar fundera på hur man har varit, man verkligen får. Det ska bli kul att se. Vi uppdaterar oss. Det är skitbra det. Nu väntar vi på helikoptern. Yes. Ska landa där. Taggad? Ja. Trevligt. Nervös? Ja. Ja, jag med. Jäkla mycket grejer att hålla koll på. Ja. Det känns jobbigt om man skulle råka missa någonting. Ja. Om man ju, om man sköt sig nog lunda rapor så blir det nog bra. Ja. Förhoppningsvis. Tror jag med. Yeah.
tycker du? Förstår. Halvan. Det är bra. Du kan visa vad vi har åkt. Ja. Nu är det plumspray. Har vi två kvar? Jag tror det. Kanske tre, jag vet inte. Ja, vi får se. Om vi har tur är det tre. Ja. Titta vackert. Kolla på det här GoPro-fästet. Alltså, vad kreativ. Man vissa ljuger, va? Ja. Nej, det är inget fest. Har du inte koll på sina grejer, va? Ja. Det har ju funkat svin på. Ja, faktiskt. Some room.
fina skörar. In i skogen. Nej, vi gjorde det och det. Ah. Och så gjorde det två andra också. Jag tror det ena var det. Nej, kanske det också. Det kan vara det. Vi flög ganska långt mellan andra och tredje åket. Gjorde vi? Ja. Jag för mig. Jag kan ha fel. Ja. Tummar upp. Tummar upp för att ha senare på afterski. Ja, sant, sant. Hej. Tänker du på August? Livet. God world, efter Hell's King. Jajamensan. Inte så pjåkig vy här, eller? Ganska vackert. Ska jag avnjuta min öl och jag med? Så syns vi snart. Snart hemma igen, du? Ja, det är dags nu, va? Vilken dag. Se om vi hittar några kalla öl i kylen. Jag tror inte det finns så många kvar. Va? Nej. Får vi gå på spriten direkt. Fan. Kanske blir en shoppingrunda sen. Ja, det blir... Ett öl och så blir det att redigera videos. Ja. Se om man kan klippa ihop något kul. Här har vi vackra vyerna från gatan hem. Det ser lite skabbigt ut. Men man får tänka på bergen. De är ju inte kända för sin arkitektur. Nej. Jaja. Så lång. Vad är klockan? 16 minuter 12. 27 mars. Det är onsdag. Jag har redigerat klart vloggen nu. Och jag har haft en väldigt bra dag. Med mycket fina svängar, mycket slitstark, inte många öl, både mat, godkönt. Har du något att säga, Oskar? Det var en bra dag. Jag börjar jobba om 6 timmar. Jag vill sova nu. Det ser vi då till gänget. Hejdå. Hejdå, gubbar, så bra. Och tjejer och damer. Och föräldrar. Föräldrar. Morföräldrar. Farföräldrar. Hej. Hej.